God dagen. Derfor jeg kommer fram her om en løte. Det er sånn at jeg kan kanskje begynne ved å si at jeg har ikke selv noen utørslige eller personlige interesse i disse malen, men jeg har en faglige iverskipet interesse i disse malen, til at jeg synes ikke dette døm her, stedsetningene av verden pelagic, som et worst case, et ringast hoksande døme om stedsetninger uten virksomhet. Og tog alltid at det tydninga mykje er at sette fokus på at her målet, bæg jo utørslige, men også iverskipa, tog at dette her må ikke hende atter, dette må være sørst fer at vi får en så store planleggingerlige skandaler. Dette kan ikke halda fram, vi kunne ikke halda fram ved at det var en så tilvildelige planlegging som vi tar å se at tvørøyre til søneste årene. Så til framløvene. Rymliga samfleie. Nu handlar det detta jord som också står socialt och rymligt att skulle kunna vara såna och det mesta är ju partvis ösne. Men det väl lägga någon som mesta rymliga här rättliga och uttörsliga rymligt. Det tar ju om rum och genom geografiska förståndet. Rum är vid är ju en rum, men det rum är alla ställen, allt samfleie är sammansatt av rumon och det är tutningen att den här ibeskriften rymliga samfället ska skiljas. Underivskriften är borardig och framtida tryggja rymlig planlegging. Rymlig planlegging märker så att planleggingen är rummen tja kommunerna, eller för tanskild tja landen. Så det är inte innan dåra arkitekturer vi tar som. Borardigt är ett år som vi har brukt väck för de senaste åren. Det blir så ett popår omkring kan man säga. Borardigt Jeg ble vikkere at det er tøtning, selv om vi finner så kallet hemsmalen for noen år siden. Men den klassiske fæten av boradikt er at man skiller i midten ungkvarvslige, samflagslige og budskaperlige boradikt. Det som sett sammen i modellen her, det er en modell vi bruker innenfor samflagsfrøy i midlene. Og för att man ska ha man kallar det fullkomna boradikt är nejot att samöjna hese tre perspektiven. Alltså nöjest att ha att ta bäj till samflagsliga atleterna, de budskaperliga atleterna och de ungkvarvsliga atleterna för den till fast fotla boradikt. Troblagen är att i öland kom förron så stäckla tydliga här åt förrare. Här har vi då start iver underskiparna lotfall. Her, det budskaperlige, vi er mest hakst. Det samflagslige, det er vi ikke forsjøna, men vi har oss alltid ikke atlet til. Men ungkvarvet typisk, vi er fullkomna forsjøna, at man i behøver ikke lekker nekko i ungkvarvet. Typisk er det sånn at budskaperen hever oss primatisk og i samflandet. Samfleie har også en sånn tøtning, men ungkvarvet vi er skjoldan tidsi til ettertekter. Og så er det sånn det heter sånn det er øylandet grovt sagt, men i høveshøyden er det til verre i verløyden at vi ikke har en jaunstøv i middelen her trudjar, en jaunstøv i middelen boradiktene, så å si. Men tar en planlegging eller skal takast, så øyer man i verløyden, hvis man skal få det best mulige utslittet bors ur, så øyer man at samøyne det budskaperlige, det samfunnslige og det ungkvarvslige perspektiv. Ta får vi et verlige framtida trudja, lengtida halvbæra planlegging. Rum er et serra avmarska tilfønt. Rum, jeg kunne også sagt lente, men vi bruker ikke året rum, vi vilja for omkring å presentere det hodet her. Rum er et serra avmarska tilfønt. Hvis vi hikker et fyrjon er et relativt bratt land. Hvis vi hikker et hvordan større parter av fyrjon er faktisk under 100 meter. Det er 248 ferkilometer, 12 som jeg finner fra en foss fra omkvarvstående. Her og fremt, så er det heller ikke alt de økene som er under 100 meter, som er særlig vel øknet til samfunnslitt eller budskaper eller virksomhet. Ved sørste enda, så har vi denne her kapping i midtelen økene eller romene i samfunnet. Det skulle helst ha nøkker av hesen enleggen, det skulle lytte lagt, det skulle helst være vattleie, det skulle ha gått via-samband, det skulle ha gå etterlig vidskifte, det skulle være mistøtt, eller sentral. Det skulle være lett at komme i sånne samfunnsfunksjoner. Og de økene som oppfyller alle disse treitene, det er sånn de mest attraktive økene.
Och så är det också som säger kvart är centralt, det tvärr är centralt. Mot till havnarna är tvärr utgärare, men sjön det mot till Sumpa är till Sandvik är tvärr sjön centralt. Så det är väldigt ett lotfallstetut där kan allt. Vi har näkt dömer om alltså tvärr är väldigt kunna väl sikna vi rättligt stora öke. Faktiskt häver tvärr en stor firmon vi tog att det stor kommunerna vi näckvon och fjällbröt under rummen. Till att säga att man har faktiskt möjligheter fyra att göra skilliga och planläggning här. Inte som till dömes vid Klaksvik, jag tycker en av mindre Klaksvik. Klaksvik är en bojor som verkligen har ett rumligt problem. Han ligger i samma kroster mellan höfjöttel. Det är ölla tropult av vilka månader om bojen och att lägga virksomhet vid Klaksvik som på en mata som är skilliga år. Det är en sjön det ett förmåne. Andra dömer kunde vara Västmanna eller Foglafjörur, så en ölla samma kroster öker. Men det är väldigt någon tväröre väl sikna vi nekvon öke, storon öke. Och det är alltid att tväröre att brukt till sin firmon. Romer ser det avmarska tillfånge och det är ett ännu mer till avmarska tillfånge tar vi tås om det i öken som är här det bästa enlagarna kan man säga. Så vi nöjast i verkligheten någon över spärren vi och rumliga tillfånge. Vi kunde inte bara göra akkurst. Det gånger simpelthen inte. Vi kunde inte bara ha vi har långt och nu brukt nekva de bästa öknen i landet och vi kunde inte bara göra akkurst tror att hvis vi bara gör akkurst så skapar vi ett tjejligare situationer som inte i verkligheten är gagneliga. Allt virksamme är rumligt. Det är så snarare att det finns ett hotak som man kallar för externalitet och det är ett budskaparfröjligt hotak. Och innanför budskaparfröjligt så märker det att vinnelivet eller fyrtökan släpper att framlägga och sälja sina varor eller tjänster för en lägre pris än kvärt den verkliga kostnaden för varorna är. Vi tror just lite att samhället som hållt ska inte äga kostnaden. Det är det som externaliteter märker. Det syns att det är som mittaste mynden här på att vi tar en månmedlen den prisen som varan var utbåen fyra av marknaden och den verkliga kostnaden i stället av att framlägga varorna. Och här som mittenrockningarna rindar samhället. Och detta kan skiljas till öjla nekvar imiska hatter. Det är sånn att hvis vi hittar upp i det gröna fältet i hatten, externaliteter är stöver til avverskande framløsel av nursle av vøren til tennasson eller vil kostnader til avgåver. Hikk etter, det kan begge være kostnader og avgåver. Det kan så at begge være positive og negative eksternaliteter av vinnløven. Men tar det så ikke tekner vi og prisene som er goldene fire vørene tennasene. Og så finnes det dømer om negative eksternaliteter, til å si vinnelig virksomhet som sker sitt omkvarv. Og en eller annen hatt, det kan være rettelig i mist. Spittelolja fjøren, larmer, kystmotoren, øytrande røyker, sjuka lakse, og så framveis, nekvotrafikker og alt det der. Det er alt klassisk dømer om negative eksternaliteter. Kostnader som samfunnet og omkvarvet skulle bære fire virksomheter som firetøkene reker. Og som firetøkene for avgavene av, men som samfunnet kan skaffa parstfest avgavene av, men omkvarvet bestemt ikke for noen avgavene av i røver. Grønne økker er hinveien et døme om en positiv eksternalitet. Det betyr at njøda naturerna, spela spelplassen, hitta grannar, og ikke idrott og så framveis. Det kunne elva til kroppslige og salarlige hals og trivna og annet som gjør borgarna bedre fyrir at tjene samfunnet. Det er altså en positiv eksternalitet, og fyrtøkka kan øysene elva til en positiv eksternalitet. Til dømes sier man at badnagarer, det er jo typisk en serie positive eksternaliteter fyrir og et bostadrøkje, altså en handel, en geransvør handel til dømes, er en positiv eksternaliteter fyrir et bostadrøkje. Han djever faktisk bostadrøkjen, det er ikke eika enn best til vørner som man selger til borgarna, det er nekka som skapar en eika trivna i lokalsamfunnet. Så man kan si at det er ikke alle virker som har negative eksternaliteter, som har positive eksternaliteter. Og troplassen er, jo mer samfunnet blir utbyggt, dess færre mållegger er å finne høskende stedsetninger til nytt virksomhet. For det første så er det færre øker etter, jo mer blir byggt,
för det nästa så blir det flera rumliga intressekonflikter i mitten i mänskliga avbalkar som har intresse i att gagnyta rum. Så kommunen eller landet eller vad det kan vara. Och så har vi tittat ett annat döm vi in i östen här på. Bara för att perspektivera det sin vi tar så ofta om lampborna. Lampborna är gröna, det kommer vi att vara samt om. Nej, ja. Skulle vi vara självförsynande vid lampborna, ja. Utifrån en perspektiv om att vi skulle kunna vara ha några mäte till att brejfa och själv och i krepp eller krukstov och ge det seriga och mening, ja. Så tror jag det ser skilla gott att öka om mäter vi framlösning i färjan, men vi vill också minnas till att tar vi framlöja eller tar vi öka om landborna i färjan så gör vi i verkligheten östra intryck i omkvarve. Vi är natur att göra omkvarve och täcka faktiskt resarum från naturen. Så hur vi kunde kanske imynda oss att landborna är ett grönt virksame, så det i verkligheten ett budskapligt virksame, ett budskapligt och samflagsligt virksame som skapar några negativa externaliteter för omkvarv, för djurliv och för planteliv och så framvägs. Alltså för visstskipan som är. Och så man kan säga att det är verkligen utanför den klassiska budskapsfröjen, och är helt inte budskapsfröjningar, men samflagsfröjningar, så jag kan tillåta mig att säga sort, att samtidigt budskapligt och samflagsligt virksame kunde saknas ösning ha negativa externaliteter för omkvarv. Host, så omkvarvet här klear inte på samma sätt som samfället kan klia i budskapen, så klear omkvarv inte. Det kanske flyr eller svimmar borster, eller bara kvarver. Men det är verkligen ösning en negativ externaliteter tar vi att göra intryck i omkvarv. Tar vi att bruka omkvarvet till budskaparliga och samfälliga aktiviteter. Det skulle lägga minnas till att självt landborna och östen i verkligheten är bägge budskaparliga och samfälliga aktiviteter som ger intryck i omkvarv. Externaliteter, det är trobla räkna på externaliteter, det är verkligen ett särskilt subjektivt hotak. Det är öle imist kvosse imiska personer uppleva antingen positiva eller negativa externaliteter. Det vill säga gosse imiska borgare uppleva positiva avgåvar av till en handel eller badningar eller en skola eller en grön öke. Eller gosse större månader uppleva negativa externaliteter av en dolskande virke av färslen som försöker på byen av utsynen som är harv och så framväges. Så vi kunde egentligen inte sätta det på en formel på samma sätt som man kan göra vid pengar. Men man kunde göra småtingar, man kan göra meningssmåtingar, man kan ha en fätan av kvart är negativa externaliteter, kvart är positiva externaliteter. Så högast det är, och jag hade att man åter görs den här rönt, det är ganska kort om den så kallade CO2-räknaren som blev lanserad för gott och väl en månad så igen, hvis minns rätt, det är väldigt framlöna själva. Här röjnar det att tälja samman kvart och i kvann mån brukar detta här fyrtökan CO2 och kvärper det till att sätta in och minka om CO2-utlåt. På samma måte är min mening att man öjer att också om kvart fyra externaliteter, kvart fyra positiva och negativa externaliteter häver detta här, eller skapar detta här vindlöv, eller inte bara vindlöv, men skapar här sin budskaparliga eller samflagsliga aktiviteter som hållt. Och högast det ringt att räkna, så bär det till att sätta några markkröv för virksam. Man kan sätta markkröv för jordolkning, luftdolkning, ljusdolkning, mångt och tingt av färslo och allt det där. Och på den måten bär det så till att öka omtar positiva externaliteterna och minka omtar negativa externaliteterna. Jag pleier oss om att som virker har fler negativa externaliteter än positiva externaliteter. Andra virker har fler positiva än negativa externaliteter, och så är det andra virksomheter som ofta är rättligen externalitetsneutralt. Det vill säga att det vi är ganska virksomheter som inte ordentligt ger omkvarven, men det teker heller ikke nek fra omkvarven. Og nek dømer til at det er skrifthoppbygninger til dømes som ikke bøgnløs skier sitt omkvarve, men det gjør heller ikke nødvendigvis omkvarven nek særligt. Altså tar det ganske lotfallslige neutraler, externalitetsneutraler. Men ta man røyner at skapa et vel etna rom, så er man hukse om externalitetene og røkka en externalitets iveskott. Man skal røyna at minka om
här fyrtöknar, ett lyckas för att flytta där borster så att här inte gör så störst intriv i ökning och i kommunerna. Man ska röjna att strämpa efter att få nekvar positiva externaliteter i de flesta ökningarna i kommunerna och röjna att avmarska de negativa externaliteterna till så få ökningar som görligt. Jag har själv gått upp att i verkligheten så skulle man bara haft 8 ökningar så rätt. Det kanske det har ju varit nekta skilla bästa verkligheten. Hvis ökningen kunde samst om till här att vi välja att lokalisera det doskande det kjeliga virksomhet det som skadligt för omkvarvet eller för kring omkvarvet till lokalisera ett ögon steg. Vi tar problem vi tog att vi har några kommuner som inte kunde sägas om det men i verkligheten heter det bästa för öppna om man kunde bli samt om att detta till ökar vi offra till tungt utan virksomhet. Så att vi kunde få så positiv ökar i resten av öppna som görligt. Ja, det är att det inte tankar jag vet och att det här är fullkomligt strid i tan kommunbyggnaden man har och så rätt men I hade det varit en rätt värna affär. Inte bäst att man att skapa ett externalitetsöverskott man 80 verkligen österfär efter att skapa externalitetssynergier och att det här hotar jag har angått hårt för och det skiljer väl till att jag själv uppfunna. Och att det inte är som budskapsförändringar tar som I röver. Att det är som man kan ta sig om hvis man huxar I rummeljon-kategorien. Att det ber till att lokalisera, att städsätta virksomhet och på en måte så lösnar att du skapar en synergi I mitten där imiska funktioner I rummen. Och jag kan tacka ett döme. Nu har man valt att städsätta värran mitt I byn på en måte så att man skapar också gröjar negativa externaliteter. Och det är det härmligt. Hinvägen har man lagt Minamskolan I hov. Och det är rättligt spättligt verkligen tror att hejman till dömes haft lagt Minamskolan anten I varje ettla I tvörare så har man faktiskt kunnat skapa några helt gröjar externalitetssynergier, positiva externalitetssynergier här Minamskolan har givet några till handelsliv eller kaféliv så framvägs men ösne att handelsliv och kaféliv har givet några till Minamskolan. Det vill säga att du har faktiskt spalt samman och skapat ett uppåt mer positivt omkvarve som är uppåt mer attraktivt för folk att vara I. Så sätter jag säga det, jag tror jag rektorn sitter här på men jag tror Minamskolan I hovet som en spiltan möjlighet. Hardt att säga, men så är det. Han skulle sjön till antingen med på en varje eller med på en tvörare så att man fick en avgåva av virksomheten ut tan rätt fackliga avgåvan som sjön för fram av skolan. Så världen skulle inte li här man ligger. Här skulle Minamskolan kanske li. Det här är värda skillegåva. Och så kunde världen li ett annat ställe här än inte gjort för det. Samflag brötest. Det finns ett ord som heter samflagsbrötning och den rumliga törvren brötest vi samflagsbrötning. Så sant som det så var det också att säga ja men alltså det var utan som skapade tvärrör. Ja, okej. Vi har inte alls rush eller när det var ja finnas det. Men samflag brötest och rumliga törvren brötest vi lever framvis och genom sån ändå växtrar paradigma. Men vi är då väl av att flytta och bort ifrån en materialistisk huxnarhotte till en postmaterialistisk huxnarhotte. Och det såg jag då. Hvis det tar sig vid yngre folk så det nekv mer postmaterialistisk än vad äldre folk då. Äldre folk de huxar mer om fysiska törver, de huxar mer om att lägga under sig och att trycka sig att de fysiska törverna nökta Men ung folk de då som man säger, de hackar uppe I det man kallar för törspyramiden, det huxar ganska mer om självrealisering och ödlestingene. Det huxar mer immateriellt, det huxar postmateriellt. Det huxar om det här var fast några andra virre än de som var ung misskars I 20-talet. Vi alltså färden från några materialistiska virren till det som man kanske urskipa kunde kalla för grönvirrer. Vi vet inte hur väl man damer att det hotar grönvirrer, men allt man säger så skiljer folk också väl. Men de är bättre kallade för postmaterialistisk virrer. Alltså virrer som färger en bara att bygga på att lägga under sig av materiellen avgåvan, men som snickar sig mer om mentenarliga och vetenarliga avgåvar och inska slag.
Så växten, han ska inte avtakas. Alltså Island är inte här och säga att vi skulle känna att vi skulle ha nollväxter. Det här är det, men växten ska brötas. Växten ska flytas bort från till materialistiska, ivet till det postmaterialistiska, och det skapar ösnen några firmoner för planläggningarna. Det är öllligt trubbelt att planlägga fyra utan att, och han har ju så nekvar kedjor avlägningar, bäge, som man säger globalt, men också lokalt. Hinvägen så är det galtande fyra nekvar virksomheter som är postmaterialistiskt, att det är verkligen är gagnet, rumliga, lätt att stäsätta att det skapar nekvar positiva externaliteter. Man kan säga att nekvar av den postmaterialistiska virksomheten är mer vinarligt, medan nekvar av den industriella virksomheten man kan kalla det för ovinarligt emot sån kring omkvarv. Jag har så sett en liten trapp upp här bara för att säga att kanske det alla tydningar mesta aspekter av samflagsmänning till kvart det dominerande vinnliv. Och därför tydligen så var det landbonavur som var dominerande. Det är det ganska bäst då i småvon bygden nu av dövon. Så för det är till fiskvinna, vi är till utna, vi är till tjänster, vi är till vitan. Och de stöjene som är det mest framkommen, de satsar på tjänster och vitan. De stöjene som satsar på fiskvinna och utna är det till atterskommen, det är en blindgöta att satsa på fiskvinna och utna. Det är simpelthen en tankasett som man øyer færre fra begge budskaperlige, men sannelig også rymmelige. Det er snakk sagt at halda fast i en gamle samfunnet, at halda fast på fiskvinna og utna. Øysene sorøkken, høyest tid kanskje kunne halda at det er sånn noe man tåser i streimøyten i Estrøtene. Øysene sorøkken nøyest at flytta seg, iver til et tjeneste samfunnet og videre samfunnet. Hvis ikke gjør det, så har man ingen chans. Så ända dit som man är utdöds. Så det är ganska synd hårt att säga, men det är det vägen fram och det skapar och rumliga planläggningen öjer ösnet att avspekla hesa färtarna att det vilja borster från fiskevinn och framlägg till samfällan i utlöst vidanar och tjänstsamfällan. Det är så att vi inte bara skulle planlägga fyra kvart vid och hur vi upplever samfället i det. Och så släpper sig inte fyra hur samfället är för att slå så igen. Jag pleier att säga synder poppot att de som är ung, de som var ung, de som är ung i det och de som var ung för att slå så igen, det är en rättligt större måner och ta med vir någon som tid som kanske är och tror jag fjärsar gammal nu. Här var i mån till det som kanske är 20 år gammal nu. Alltså det är en jäkv av månen. Och med till det som var unga 2014 och med till det som är unga nu av döven. Också tycker till, gå så färdigt att vara framöver. Gå så större för jäkven att vara med till det som är unga nu och det som färdigt att vara ung håll 30 år. Om det som färdigt att vara ung i 2003. Det som färdigt skulle leva här i framtiden. Vad för att det är halt om att man stäsätter ett utnämmervirke mitt på innan tvörare. Röjnrörskap, fullkommen och röjnrörskap. Det går inte också om hur tid till att ta tid var ung. Det går inte också om kvart var gott att ta tid var ung. Det som var gott att ta tid var ung är inte samma som är gott nu och så slättes i överhuvud inte det som för är gott om 20, 30, 40, 30 år. Så till nöjst man har huxa fram efter. Man kan inte bara huxa om, som man säger, Kierkegaard, löver man skilas efter efter man lever fram efter. Vi har en sövo som binder och nyer och som träter gosse vid sucha verlagan och sucha samfleje och här vi östne gosse vid välja att bruka rumne i landet och kommunerna. Men här vi öjer verlagan att huxa om kvart för och efterkommare att ha törva. Det vill säga att vi nöjast är att huxa om att inrätta samfleje rumligen och då säger först och främst om rum, alltså om ländesplanläggning. Att inrätta samfället så att det östen är framtida tryggja för framtida atterlig. Det är lätt bara att fylla det spår som man är i. Jag kallar för att vara spårfunden, path dependent och enskon. Det lättaste att det är bara det som alltid görs, men man nöjes det väl att skifta spår och svekna. Och i Guds nöjes man att planlägga och en hatt så att det blir till att tillägga rummen till framtida törver så att man inte bara binder det nyer till en öjlen uthörslig törv som höjer nutiden eller forskningen till. Så vi skulle också om framtida samfället, inte bara om nutida samfället.
Det vill säga att vi skulle inte bara huxa om vad det är möjligt att göra här och nu. Vi skulle huxa strategiskt. Man kallar det för det strategiska planläggning. Man kallar det också, jag pleier kallar det för det strategiska rumlösla. Så man tänker oss inte mer havflökt hotak. Gosse man löjer rummen på samma sätt som man löjer en fyrtök och förtanskild, eller man löjer en samfla. Att man ska, rummen skulle löjas i framtiden. Att du ska ha en rumlösla så är det att du kan tycka det att du lever upp till den visionen du har för framtiden. Kvar vet, kvar vill jag vara, hur ska komma till här? Vi kunde inte bara planlägga fyra konkret och utörsliga avmålen som görs galtande i samhället nu. Vi kunde inte bara leva vid att taktiker avgör planläggningarna. Vi måste också syns hackre, vi måste också strategiskt, inte bara taktiskt men också strategiskt. Så är det att vi får planlagt för det framtiden. Så att lägga ända vi här. Ja, här uppe i hatten, och det kan ganska nämna till Östne, att vi har en samflagsbyggnalig antroplägga. Vi har mellan kommuner som är en större trolägga. Vi kunde inte lösa nationella och regionala avgörningar om strukturen runt lokaler. Till dömes, vi kunde inte sämjas om att det var 8 utan var öst i Sorötne. Då vi har en rikve av små kommuner som stridas med kvarnör. Så är det också en asymmetri mellan Sorötne. Sorötne är i munare terminologi Sandøy och Sorøy. Och som framvis är då strukturerade efter gamla sökna kommunen. Och norröstne, här flera kommuner att fronten är blivna så kallade ökeskommuner. Inte alla, men också nekvart. Det vill att man börjar norra för att också mer i öken, men sådana för är man framvis, helt man framvis fast i sökna kommunen. Det är en stor troplöj, en öle stor samflagslig troplöj, både för Sandøyna och Sorøyna. Häromframt, större kommuner, här är fyrsidningarliga, fackliga och fortfarliga bättre 4 standardmeter av avmålen och vinnarna. Så borgarna och avbaskon. Så det är nej att det här en starka fyrsidning och östning och att vi planläggningarliga och omkvarvsliga östning så att man kan standa emot de avmålen som är i samfällan annars. Eller ganska särskilt för att de är starka och budskaparliga avmålen. Att ända Färger är ju inte först med samfällan, så släts inte lamporna samfällan och hellre framlös till samfällan. Vi är ju lätt så gärna blinner och tjänar oss samfällan. Och vidarna samfällan för tanskilt. Till så är det att vi har några risarrak som gör sig galdande samfällan. Hva gosse fer samfällan männas i framtiden, det är inte att vita. Men vi vet att i gosse vet att det finns några risarrak, några fätarna är av kvarje ting för att göra sig galdande i framtiden. Jag kan nämna några få som jag tycker vi här på ett. Digitalisering, boradikt, vörger, demografisk menning. Demografisk menning är mest med landet här. Flera äldre, flera singles och flera folk för bygg i bojarkänt omkvarv och så framväges. Större dentra hälsa och mer anställningar gör. Det vill säga att tingene är några ting man kan täcka vid och man huxar planläggning av en kommun. De huxar planläggning av rumorna. Hade är snökt sagt en löjgar som man nöjst att planlägga fyra som kommuner. Man kan inte bara huxa att det är 20 ölt, nöjst att huxa framåt. Och framtida tillfällen är inte fiskor eller framläggsvirke. Och framtida tillfällen är och utbyggvar. Det är faktiskt som byggfär som är då, så att säga, tillfällen. Så det är nöjt att skilja att samfället må inrättas och på en hatt så att vi skapar bäst möjliga truna fyra och utbyggvar till kommande nekvar av touchen. Och här är imens ting man kan arbeta vid med andra framtida mynter. I halvdelen man ska arbeta övernek mer vid att umynta sig gosse samfället för att bröjtast. Framtida mynter mot årfyra scenarier. Man nöjest att huxa om kvärt är det kvärt gosse kan man umynta sig att till dömst förare för att söka ut om 20, 30, 40 år. Göra sig några framtida mynter fyra kvärt möjliga för att hämta. Så att man gosse har det som en stor example. Och ett annat som man också kan göra är att ha mera borgare lotöka, så att borgarna i nästa större mån släpper till årarna och kunna uttrycka sina drömmar om framtiden. Och vi tar så ett land också om bötterna och de unga, att de också släpper att ta sig om torra drömmar för framtiden för år. Så att det inte bara är
som man säger gamla valshävar som kanske var unger i trusten och fjärsten som släppa definiera hur samhället ska inrättas till kommande åren. Och det var mer eller mindre det som jag skulle säga och i så fyllest någon så tack för det.